Träningsresor, du har ju fullkomligt exploderat. Och nu så ska vi få lite hjälp att guida oss i den här träningsresedjungeln. Jag säger välkommen hit till Martin Lidberg. Du är tränare och föreläsare idag, eller hur? Ja, stämmer. Och så har vi skribenten, redaktör Nina Jakobsson. Hej. Hej. Ja, var ska vi börja någonstans, Nina, med de här träningsresorna? Ja, det är... varför ska man åka på dem? Att det är fantastiskt kul. Man får en nytändning i sin träning eller man kommer vidare beroende på vilken nivå man är innan. Man får en massa härliga människor runt omkring sig som peppar en. Och man får ju bra instruktörer, förhoppningsvis, som peppar en till ens träning. Man vågar prova nytt. Det är faktiskt jättekul. Mm. Men det blir ju ofta kanske att man åker en vecka. Och så tränar man då superintensivt den här veckan. Och så kommer man hem. Kanske man släpper det där lite grann. Ja, men jag tycker framförallt ska man ju se en sån här resa där man får väldigt mycket inspiration och motivation och får med sig det hem. Men det man ser ibland blir som du säger, folk kommer ner och så tränar man helt galet den här veckan då. Så tränar mycket, mycket mer än vad man brukar göra. Ja. Och sen så, ja, ibland förslitningar och ont i hela kroppen och kanske inte får ut så mycket och till och med kanske blir sjuk. För träningen är ju, det är en lite nedbrytande resa. Ja, för det blir ju ofta att man kanske kör 4-5 pass har jag sett. Från att kanske inte ha kört nästan någonting. Ja, men och det där måste man väl kanske, när man gör de här träningsresorna, ha lite ansvar att bromsa upp, eller? Jo, men många är ju sådär. Man vill pröva allt, man vill inte missa någonting den här veckan. Man hör alla andra tränare och liksom det håsas upp. Sådär. Så att försöka och kombinera det här med, framförallt att anpassa det med hur mycket man tränar på hemmaplan normalt sett. Och inte dubbla det här, eller tredubbla, eller fyrdubbla. Nej, precis. Dosen. Men ändå ser det som en möjlighet att faktiskt testa nya saker. Mm. Och den inspirationen får man ju med sig hem, att prova här hemma också. Mm. Eller säga, det där var ingenting för mig, men nu hittade jag ett nytt pass som jag älskar. Nu ska jag gå på det varje vecka hemma. Mm. Man kan också få jättehärliga föreläsningar som inspirerar och motiverar en. Och som man kanske ännu mer har med sig hem. Mm. Tycker jag i alla fall. Ja, absolut. Jag håller med dig verkligen. Många är ju sådär, eller vi människor är ju ofta så att man tränar exakt likadan med samma typ av träningsform, samma intensitet, vecka ut och vecka in och så vidare. Så att det här är ju verkligen en vecka där man får massa inspiration, prövar nya saker. Ofta så hör man deltagarna säga, åh, det här är aldrig prövat, gud vad roligt, det här ska jag ta med mig hem och så vidare. Så man får massa inspiration, prövar nya saker. Och det brukar ju också vara det som utvecklar när man vågar variera lite mer. Mm. Hur väljer man rätt då, när det finns så många att välja bland? Ja, men först tror jag man måste ställa sig frågan, vad vill jag få ut av resan? Är jag en yogi som vill gå vidare liksom, eller vill jag bli en bättre löpare och springa ett lopp? Ja, men då kanske jag ska välja en renodlad yogaresa eller löparresa. Vill jag träna allt och testa nytt? Ja, men då finns det ju de här resorna där man faktiskt, de som Martin pratar om, där man får prova en massa, allt från yoga och löpning till dans och styrketräning och brottning eller vad det nu må vara. Eller vill jag liksom egentligen åka på en charterresa och slappa i solstolen, men jag vill toppa med lite träning, men då kanske man ska åka med något av de stora charterbolagen som har anläggningar där det finns en del träning, men där det kanske inte är fokuset, så att säga. Vad säger du, Martin? Vad finns det för risker med de här träningsresorna? Nej, men det är väl just det här att riskerna, man har ju sett en del skador och sådär, att det är många som tränar så mycket mer än vad man gör och träningen är ju som jag sa katabol nedbrytande och så börjar köra man och så får man infektioner och drar på, så att verkligen försöka att tagga ner lite grann. Och sen är det ju sådär att ofta så kanske man vill åka med familjemedlemmar och vänner och så vidare och då är det ju ganska smart att välja en ganska bred resa där någon kanske vill träna jättemycket och någon kanske bara vill ligga i solen och vara med på något enstaka pass. Så att, ja, det är väl risken som jag ser framför allt. Mm. Och sen har man sett att folk glömmer bort dem att äta och dricka ordentligt. Och det är ingen resa man ska åka iväg och börja banta som vissa också man har sett några gånger. Att nu ska jag gå ner i vikt och de tror att det ska ske under på en vecka. Och så är de med på allting och äter knappt någonting. Och det är såklart, det är absolut inte bra för kroppen. Mm. Det här behöver man massa energi så man orkar träna såklart. Sen om man vill gå ner i vikt eller gå ner i kilo, då kan man ta tag i det när man kommer hem tycker jag. Mm. Vilket ansvar har arrangörerna då? Jag tänker på det är olika åldrar på de här träningsresorna. Jag tänker på en ung person kan ju träna mycket mer och hårdare kanske och fler pass. Medan en person i min ålder, man närmar sig 50, då kanske man, kroppen måste få vila och återhämta sig också. Mm. Mm. Vilket ansvar har, hur får man information om sånt här tycker ni på de här resorna? Det brukar ju vara en välkomstträff och då brukar man gå igenom de här sakerna. Tänka på att dricka mycket och träna inte mer än vad ni brukar göra eller för mycket och så vidare. Så att, men sen så är det klart att man har ett eget ansvar. Man är där, det är ju vuxna människor framförallt som åker iväg på de här resorna. Så att, man måste ha eget ansvar också. Känna in sin kropp liksom. Ja, precis. Men sen har de ju ofta också det jag tycker
arrangören också, att man kanske då har någon som kan hjälpa till. Det kan vara någon kiropraktor eller massör eller någonting just som kan jobba förebyggande också. Hur hittar man de här resorna, Nina? Alltså, som vanligt Google. Faktiskt, googlar man träningsresor så kommer det upp en hel mängd. Det man bör tänka på är ju att jämföra vad, det som jag sa innan, vad vill jag ha ut av min resa? Sen faktiskt kolla, ja, men vad ingår här? Är det 2 pass om dagen eller är det 10 eller 20? Alltså det är ganska stora skillnader på de olika resorna. Mm. Ingår all mat eller gör de inte det? Ingår det några andra aktiviteter? Får jag några föreläsningar? Man kan fråga sig, vill man liksom ha Martin eller någon annan känd profil med? Det är viktigt för mig, då kanske jag ska välja en resa där det faktiskt är det. Ibland är det inte det. Liksom. Mm. Man måste nog rannsaka sig själv lite. Vad vill jag ha ut av min resa? Precis som vilken annan resa som helst. Mm. Och sen titta, vad får jag faktiskt och vad kostar det? Mm. Hur ska man få ut mest av det då, när man väl är på plats? Vad ska man tänka på när man gör en sån här resa? Jag tror som Martin sa, alltså inte ta ut sig för hårt. Man ska ju pusha sina gränser lite grann, men man måste ju känna efter så att man inte står där dag 3 som brukar vara klassisk när folk inte kan gå upp för en trappa eller så där. Och det kanske bara är träningsverk om man har tur, men den kan ju vara tillräckligt jobbig för att man inte ska orka träna på resten av veckan. Så ta det lite lugnt och känn in. Och man kan ju faktiskt testa pass utan att ta ut sig helt och hållet på varenda ett. Och sen tycker jag också framförallt att se över schemat redan från början och sen kanske plocka ut. Sen klart vill man ju vara lite spontan under veckan, men att välja ut ungefär så här många pass ska jag träna och här har jag en vilodag eller kanske kör lite lugnare, kanske kör yoga någon dag eller lite dans, något pass som är lite lugnare. Och så blåsa på igen då. För det är lätt då, när man väl är inne så kör man bara, jag ska med på det och det och alla, man hör hur roligt de här passen är och så vidare. Ligger alla ungefär i samma prisklass om man börjar googla på träningsresor? Nej, alltså det beror ju lite på. Det finns ju de som är lite intimare där man är en mindre grupp. Då tänker jag kanske yogaresor framförallt där man åker kanske bara 30 personer. Då kostar det ju ofta lite mer än om man åker 200 stycken såklart. Och man, jag menar, sen om man åker längre bort. Jag tittade nu i morse på så här yogaresor till Costa Rica. Det lät ju väldigt härligt sådär. Men det kostar ju såklart lite mer än att åka till Turkiet en vecka med 200. Vad är senaste nytt då? Ja, jag skulle vilja säga att fler och fler företag då som arrangerar sina resor, de börjar att nischa in sig lite mer just på en viss typ av träningsform eller en viss typ av resa. Så det är mycket så där löparresor, då är det bara löpare som åker iväg. Det är skidresor, då är det bara skidåkning som gäller och cykel och så vidare. Så mer så då än de här breda resorna som har funnits ganska länge då. Så att det är någonting som man ser mer och mer. De blir lite smalare och nischar in sig på just en typ av träningsform. Är det för att konkurrensen har blivit så stor i de här breda? Ja, kombinerat. Sen det här, alltså elitmotionärerna i Sverige, det växer hela tiden. De som ska göra klassiken och åka Vasaloppet, springa maraton och så vidare. Så att det är en jättemarknad för de här bolagen. Ja. Och då nischar de in sig lite mer på en typ av träningsform och fyller de här resorna ändå. Vad tycker du är nytt? Jag tror alltså lite mindre nära resor. Alltså åka på en längre weekend i Sverige. Det finns till exempel, jag är lite sugen på så här, löpar där man springer från punkt A till punkt B. Övernattar där. Någon kommer dit med ens packning. Sen springer man till punkt C nästa dag och så där. Alltså, det kan du få göra med mig, Nina. Du behöver inte boka någon resa. Vad bra, vad härligt. Även på fjällen på sommaren finns det också. Alltså med träningsresor. Ja, vi har det fantastiskt i Sverige bara. Så att jag tror att man kan tänka lite närmare, lite lokalare. Ja. Och mer upplevelse än bara hårdträning. Tusen tack för alla bra tips. Ni ska få sätta er vid